jag var lite nörd skulle datorn formateras. Vända på varje procentenhet som skulle installeras. Det räggade med någon slags frid och gav mig tid att fundera. Hur många procent har passerat av livet, av tiden? Och om man avrundar så kommer vi max kunna leva upp till 100. Så varje pixelrad som blir blå representerar då att det gått ett år efter år. Människor försvinner, vi ursäktar oss ännu med att vi inte hinner. Vinner vi tid i en kalender, tappar vi liv i en annan. Sekunder du fattar besluten, kommer klockorna att stanna. Jag ser guldet i din blick. Jag vill att du ska se det med två halvor av ett brev som blir fel levererade. Hittade tillbaka för att limma samman delarna. Har levt ända hit för jag vill något och menar det. När som helst så tar livet slut. Allt du vill göra ska du göra nu. Ving dig dina segel, rull i dina hjul. Tveka, dags att flippa ur. Så när som helst så tar livet slut. Allt du vill göra ska du göra nu. Vind i dina segel, rull i dina hjul. Ingen tid att tveka, dags att flippa ur. Så tiden känns knapp för dig och alla andra. Så spring från komforten tills du tappar din anda. I andan av lekfullhet, medvetenhet, kreativitet och riktig solidaritet. Jag vet inte, det är så mycket som ska göras. Man ska carpa diemma och synas och höras. Och twittra på lördagen om fredagens kväll. Åka runt jorden och hitta sig själv. Hitta ingenting i din lilla bubbla. Procenten inte passerad, du sitter och grubblar. Rädd för att snubbla, fast det är poängen. Du måste våga kompis, res dig ur sängen. För tiden är snabb och det går snabbare. Men tiden lika lite som vi lider med den kan vi glida i den. Striden är i dig kompis, börja med att sluta. För att komma hit, sluta kluta. När som helst så tar livet slut. Allt du vill göra ska du göra nu. Vind i dina segel, rull.